påskdagsmorgon. De kom i soluppgången, beredda med välluktande oljor, beredda på barska vakter, tung sten och liklukt, väl förberedda mentalt, men inte på detta. Stenen var borta och graven tom, och luften var fylld av väldoft. Marias nardusslöseri för några dagar sedan och en doft från Edens lustgård. Bindlarna i graven verkade ha varit på tvätt i himlen, i livets älv. Verkade ha hängt på tork över en gren på livets träd. Blommorna i trädgården lyste gula i solskenet och musiken i vinden var av rent guld, som spröda klockor, som stråkar över strängar. Och i ögonvrån skymtade någon.